Du tror de här hålen gjordes inte därifrån? Har inte någon mer taklucka? Ja, där. Ja. Ja, men det var inte reinforced. Helt hål här. Flip. Kan du dra upp det? Det är ju ett hål. Alltså, du springer rakt över när den ligger där, Tim. Du sa jag gör ett hål här, du har gjort ditt hål. Du sprang upp den här luckan. Varför springer du inte upp takluckan? Alltså, Tim är ju efterbliven. För att jag tar det bra stället om fönstret.